Ja. Men jag börjar och hälsar er hjärtligt välkomna hit. Det här är en bra dag, vill jag säga. Jag vill börja där. Jag är oerhört glad och stolt över att få vara med och presentera det här initiativet som vi har idag. Det är en satsning som landskapsregeringen är helt övertygad om att kommer att betyda oerhört mycket för Åland i framtiden. Idag med mig då så ser ni att jag har Annika Hambrud, utbildningsminister. Så ni kanske kan förstå att det handlar om lite utbildningsfrågor. Och vice vd Daniela Johansson. Vi har den som driver det här initiativet, Anna-Lena Svenblad. Och sen har vi Pafs IT-direktör. Blir det så? François. Och efternamnet är... Maugis. Det är alltså svårt att uttala franska. Men jag tänkte börja med en liten kort tillbakablick bara varför vi sitter här och vad det här är. De senaste 20 åren så vet vi på Åland att det har funnits ett oerhört stort skriande behov av människor och personer som kan någonting inom IT, som kan programmering, som kan kodning. Vi vet att våra stora företag med CrossKey och Chorus och de andra och Paf förstås och många andra söker kontinuerligt människor och har svårt att hitta rätt kompetens till sina bolag. Vi har vår högskola på Åland som utbildar inom informationsteknik, IT-ingenjörer och systemvetare, och det är riktigt bra förstås och oerhört nödvändigt. Men det är inte tillräckligt, för vi ser fortfarande att det finns ett stort behov av mer personer att anställa i den här branschen. Tittar man sen då på Åland och på skolsystem så har ju de senaste 100 åren, det är väl lite elakt att säga att det har sett ut likadant, för det har det ju förstås inte, utan skolan utvecklas ju den också. Men traditionellt så är det ju en lärare, det är en lektionssal, det är en envägskommunikation där någon lär ut någonting och så sitter man och läser ganska mycket själv. Och det här är något som fungerar förstås, men vi tror också att man kan göra på ett annat sätt och det finns... parallella spår som man kan gå. Det finns många talanger där ute som kanske kan vara lite trötta efter några år i gymnasiet, kanske inte är liksom intresserade av att sitta i skolbänken på samma sätt som man gör i en traditionell universitet eller högskola. Och jag tror också att det finns många som skulle vilja se någonting annat. Och det här projektet är jag övertygad om att vi med Paf då som kommer att göra kommer att skapa ringeffekter och kringeffekter, och det kommer att, tror jag också faktiskt, förändra och förvandla Åland på sikt. Jag tror att med det här då som vi snart ska få presenterat av oss så är det nya arbetsplatser, det är nya företag, det är nya ålänningar. Jag tror att Åland kommer att sättas på kartan på ett modernt sätt som vi inte riktigt kanske är vana med normalt. Och jag tror också att Åland med det här initiativet kommer att få mycket nya idéer. Det är innovation och kreativitet som kommer att flöda och skapas. Och jag tror att det kommer att skapas också högklassiga kodare. Så vad är då ett Grit Lab på Åland Islands? Vad är det för någonting? Ja, det är alltså ett relativt nytt men ändå inte obeprövat koncept som bygger på en man som heter Nicolas Sardiac. Han var, för den som vet, så var han med och grundade, det heter School 42, som är en ny modern IT-skola med i Paris som sen spred sig vidare till San Francisco, eller till Silicon Valley, och så har det avknoppats några olika modeller. Det finns bland annat en Helsingfors som heter Hive som kom igång för ett år sedan ungefär. Det här är då en ny plattform baserat på den pedagogiken. Så det är en kodarskola eller kodarutbildning som är 100% projektbaserad. Så det finns inga lärare här. Det finns inga lektioner. Det finns inga kurser, utan det är någonting som François kommer att berätta mer om hur det här kommer att gå till då. Så vad det kommer att skapas här är ett campus för digitala talanger. Och det är det här huset som själva byggnaden man börjar i nu då. Grit Labs bygger liksom kring elevernas engagemang, nyfikenheten, passionen och framförallt den här egna drivkraften som
högt motiverade personer har. Och det handlar liksom om att man med projektbas, med gamification eller gamified learning experience och peer-to-peer learning, som är ord som ni kommer att höra betydligt mycket mer framöver, bygger liksom den här plattformen framåt. Och det som är lite unikt då är själva uttagningsprocessen, som också François kommer att berätta om. Det är den som kanske skiljer till en stor del mot hur det normala är. Sen då kanske ni undrar, vad då Grit Lab, vad betyder det då? Så det är ju då engelskans grit, det är uthållighet, det är driv, det är konsten att inte ge upp. På finska kan man kalla det lite sisso, på svenska kallar man det jävlar anamma, och på Åland kallar vi det väl lite egensinne, det där som ålänningen har någonstans med sig från födseln, många här. Och där har du själva namnet. Sen så tror ju vi från regeringen väldigt starkt på det här konceptet. Det är någonting vi har jobbat med nu sedan början av våren. Vi kommer att få en tidtabell av Daniela om en liten stund. Det här konceptet finns ju på några ställen i världen, även om det är relativt nytt. Det finns inte i Sverige, Norge, Danmark. Det finns öppna upp en motsvarande skola i Estland som är på gång just nu faktiskt. Och det handlar ju liksom om då att bygga upp kreativitet, engagemang, den här gruppdynamiken när elever löser projektbaserade uppgifter tillsammans. Och det är ju problemlösning som Åland behöver och som åländska företag behöver. Och det här är ju då en viktig investering för våra IT-bolag med de människorna som kommer att komma hit. Men jag tror också att det är de här högt motiverade, drivna personerna i alla åldrar som det här riktar sig till kommer att skapa nya affärsidéer, det nya affärsprojekt och nya företag som kommer att uppstå när olika människor med olika bakgrund hamnar in i en sån här kreativ miljö under en ledning som PAF och det driv som finns i PAF och den kreativitet som finns i det här huset, så tror jag att vi om några år kommer att se ett fantastiskt initiativ som då kommer att förhoppningsvis också leva kvar i de kommande 100 åren, att det här är ett nytt sätt att utbilda IT-människor på. Så är hemskt mycket. Ja, men som utbildningsminister så tycker jag det här är jätteintressant och spännande, utveckling av utbildning på Åland och just ett samarbete mellan Ålands yrkesgymnasium och PAF. Och utbildningskonceptet syftar liksom till att utveckla studerandes förmåga att lära sig att lära. Och hur man löser komplexa problem och där samarbete och kreativitet just betonas. Och jag tycker det här är jättespännande. Utbildningen, den kommer att hållas på engelska. Och den här utbildningen är ju som sagt, som Fredrik också sa, det är ett jättebra komplement till de nuvarande utbildningar som vi har på högskolan och inom yrkesgymnasiet, just inom informationsteknik. Men utbildningskonceptet är som sagt ett helt annat sätt att lära och inte traditionellt i ett klassrum, vilket kan tilltala en hel del och intressera väldigt många. Och Åland har ju som sagt kompetensbrist just inom tech, IT och IT, vilket hotar innovationskraften och tillväxt. Vilket vi hoppas inom den här satsningen att fler unga hittar till IT-industrin. Men det är ju inte bara unga, utan det är ju hela åldersspektrat naturligtvis. Men just en kompetensökning inom sektorn och naturligtvis nya skapande idéer, företag, men även inflyttning till Åland. För det behöver vi verkligen ha. Nej, men jag tror att jag lämnar där, eftersom du faktiskt var så övergripande i det mesta. Då kan vi lämna till Daniela några korta ord från vice vd från PAF. Absolut, och tack för inledningen, mycket, mycket bra där. Tanken är ju alltså att den här skolan kommer att vara här på PAF. Så ska vi se om vi får igång presentationen här bara, ska jag byta där. Och att vi då har campus här i PAFs huvudkontor. Och vi tror att det är en del av liksom hela konceptet att kunna erbjuda det här till de här studenterna helt enkelt. Så skolan kommer att vara här. Vi kommer att ta emot 50 studenter som kommer att sitta här i skolan. Och skolstarten är planerad till augusti 2022. Det som är lite annorlunda med den här utbildningen och som jag också tror är en stor del liksom i den här ändå framgångssagan som man får säga är att ansökningsförfarandet ser lite annorlunda ut. Och då kan ni se här att vi har
längst till vänster så börjar man alltså med ett online-test. Och det kan vi rekommendera alla ålänningar att göra, tror jag, så får vi se hur många av oss som klarar av det. Men det är ett online-test som man gör under 2 timmar. Och därifrån så går det vidare. Går man eventuellt vidare? Vissa går vidare, vissa går inte. Till någonting som kallas på franska piscine. Det är alltså en simbassäng, det svenska ordet för det. Och det är ett koncept där man tar då de som kommer vidare i testet. Tar hit dem till Åland, till Pass huvudkontor. Och under en månad så testar de på det här konceptet. De gör de här projekterna och det är som en vad ska man säga? Swim or sink. så vissa av dem kommer att gå vidare. Så vi kommer att ta hit 150 stycken studenter på 2 stycken sådana här piscins helt enkelt. Under en månad vardera. Och från de här 150 så kommer sedan 50 studenter att börja i augusti 2022. Så det är ett annorlunda koncept. Syftet är också att få fram de här personerna som brinner för det här. Som dels är anlag för det logiska tänkande, man liksom tänker på rätt sätt. Men också som har drivet att vilja lära sig det här och liksom ta det där vidare. Och sen då i augusti 2022 så sätter man igång och så är det 2 års utbildning helt enkelt. Så det är så det ser ut. Och jag tänker också att Fredrik inledde här också med kring hur det ser ut. Och tanken är att PAF kommer att driva det här och vi är jätteglada att ha fått det förtroende. Vi tror att det är helt rätt för oss. Vi ser också en långsiktig möjlighet att kunna förstås rekrytera de som går ut här. Men det som är viktigt att understryka är att det här kommer inte att vara en PAF-skola. Så det här är en skola för Åland. Mm. Och partnerskapet till de andra IT-bolagen på Åland kommer liksom att vara grunden i det hela. Så även om PAF driver det så är det ändå skolan är för Åland så att säga. Så det är viktigt att poängtera också. Så partnerskapet med de åländska företagen blir viktigt där. Men jag ska lämna över till också François här som är väldigt passionerad också kring det här konceptet. Vet väldigt mycket om det. Men jag tänkte också bara introducera också Anna-Lena på nytt. Att det är Anna-Lena som kommer att driva projektet och också hela det här initiativet framåt helt enkelt från PAF-perspektivet. Och François kommer att berätta lite mer om konceptet och hur det ser ut. Och François är från Frankrike så han kommer att prata Precis. Engelska. Han kan lite yeah. svenska men vi säger han kommer att prata. We will engelska. Have to switch to English. I don't know if we have some slides for yes. So this kind of IT school is really different from any IT school you have now. Because as mentioned by Minister Kallström, there is no teacher in this school. And it's based on peer-to-peer learning. And actually, to succeed in this school, you need to collaborate and you need to support each other. And this is a key thing for us when we are hiring people. We want not only good IT people, but we want people that can collaborate and fit our working environment. This school is not a startup concept which was created 6 months ago. It has been running in France since 2013. We have around 40 schools around the world based on the same concept, and this has produced 100,000 students and successful students, because usually when you go to the university after a couple of years you see a dropping rate of students, but in this kind of school, we expect that up to 90% of students will finalize their 2 years curriculum. It's, as it was mentioned also, it's a gamified learning experience. So basically you will acquire points like you will play a video game, and then you will reach the next level and so on and so forth. And it's also very industry relevant because, as it was mentioned also, you will learn how to learn. You will not learn a specific IT language like in any regular IT school. Because what we know, 20 years ago, it was fine to learn one language and do your whole career with this language. But nowadays, you can have new languages every second year. So what you the main key here is that you need to learn how to learn. Yes.
Yeah, so this is what I mentioned about the number of schools and students, and it has a very high interest if we go to the next slide with head of states. For example, in France, you can see some fresh French presidents who were not only visiting those schools, but also organizing hackathons. So basically, the hackathons is you take all of the students to try to solve one problem in 24 hours. And some French presidents have actually decided to go for it. So they gave them a specific problem that they were trying to solve. And that was a very successful outcome, actually. And most likely, we will be in the top three in having this kind of school in some islands. And that's also for us really important. Should we take questions or should we... Nästa bild tror jag. Nej, det var sista. Ja. Så det är egentligen där. Ja. Jag kan sammanfatta lite till. Det som vi inte har kanske, det här online-testet, så hoppas vi, räknar vi på att ska vara kanske 2000 personer någonstans som ska göra. Tittar vi på hur det var exempelvis på den här skolan i Helsingfors som heter Hive, så var det 10 000 som sökte den här online-testet. I Estland nu, som har varit öppen nu då, så var det väl 2-3 000. Över 3 000 som sökte den. Och sen går det då från den så att säga online-testet, så är det som skiljer det här är ju det att det är bara din talang som avgör. Liksom det är dina poäng och hur duktig du är på att göra det. Så att säga de här utmaningarna. Och då plockas så att säga de 150 av de där 2000 eller hur många som det sen som söker ut hit. Och sen i den här piscinen då, eller de två uttagningarna, så är det också det att där mäts så att säga prestationen i hur duktig du är på att samarbeta med andra, hur mycket du kan lyfta upp andra. Det är inte bara din egen matematiska logiska tänkande som liksom räknas in, utan det är flera aspekter som mäts in. Men det som är det viktiga är att det spelar ingen roll på vad du är för ålder, var du kommer ifrån, vad du är för kön, utan det är liksom poängen som är de avgörande. Så att man plockar ut de 50 mest drivna talangerna som då blir högt motiverade och blir här. Så det där tycker jag är ett väldigt spännande sätt att göra det på. Och sen, du nämnde det, men det är också så att tack vare då att yrkesgymnasiet är med så klassas det också då som en skola som man får studieförmåner för om man kommer från Sverige, Norge, Danmark eller de andra. Vi tror väl att målgruppen någonstans är runt Östersjöområdet. Och jag tror personligen att Norge, Sverige, Danmark kommer att vara väldigt intresserade av det här eftersom det inte alls finns där. Det finns en i Helsingfors som har just kommit igång, det finns en i Estland. Men det är klart att när man ser de här fina bilderna från den här campuset så är det ju här man vill vara. Och sen kan jag också säga att vi har presenterat det här för hela IT-klustret och de bara jublar och tycker att det här är superbra. Alla som har fått tagit del av den här informationen så ser att det här är vad Åland behöver just nu. Så därför känns det så otroligt bra för landskapsregeringen och Annika och mig. För det, vi har ju senaste budget så tog vi också fram 5 fokusområden som vi liksom riktar oss in på att allt vi gör ska liksom dra mot dem. Och då är det jobb, utbildning, företagande, exportföretagande inom digitala tjänster och att vi välkomnar fler. Så 3 av 5. Och attraktionskraft. Så liksom, det här fyller liksom alla boxar som landskapsregeringen vill jobba med. Så vi ser väldigt mycket fram emot det här projektet. Där kan vi väl avsluta. Jag tror att det var 19,5 minuter. Så det tar 20 minuter, Ludde. Det var superb. Det trodde inte jag. Hängde ni med? Jag tror det.